Jag går på Kikko och dansar med dem. Och sen somnar man. Och sen får man tjock. Och sen jag går hem. Du hämtar mig här. Varför någonstans ska ni ha disco? På dagis. På dagis? Vad snygg du är i håret. Vem har gjort dig så fin? Du? Bella? Vem har gjort dig fin i håret, frågar jag? Mamma. Ja. Och du, vad har du där på halsen? Vad är det för något? Ett halsband. Vem har du fått det av? G-farmor. Och har du armband också? Ska man vara så fin när man går på disco? Får jag se bara innan. Hur ska du dansa när du är på disco? Hur dansar man? Du får se kanske. Ja. Vem? Dansa. Vem ska du dansa med? Vad säger du? Annika? Nu hör jag inte vad du säger när du viskar. Okej, kan du säga puss och hej då? Puss, hej då. Hej då.